Ja, det är vi här. Har du tagit små glasbitar som vi tappar här? Nej, det har jag inte. Men okej, okay, vi fixar det. Ja, just det. Det ligger kvar. Vi tar dem här. Just det. Klart då. Jag ville fråga er också om ni brukar lägga in såna där skyddsglas mot elektromagnetisk strålning. Det har ni inte haft i arbetsuppgifterna. Inte någonstans. Nej. För ni är ju glasmästare i hela stan, va? Ja. Eller hur? Ja. För vi har ju så, de här. Ni ser den där. Och så det finns där och där, det uppstår såna där... Men du har ju den. Vadå? Telefonen. Vadå? Det är väl telefonmaster. Men ändå, det borde ju finnas skydd för människan. För nu inför de också G5, har ni hört? Ja, det är på gång eller vad? Ja, precis. Och de frågar ju inte oss riktigt vad vi tycker om det. Men det är bra ifall ni uppmärksammar det för era chefer. Jag har inte ens hört talas om att det finns. Jo då, det finns länge sedan. Det finns, jag har ju den här färgen också, ser ni. Den här svarta, det är ju skyddsfärg mot elektromagnetisk strålning. Okej. Jag tror vi har fått upp det mesta, men för säkerhets skull så tar dammsugan. Ja, absolut. Ja. Tack så jättemycket. Bra, tack. Det är väldigt svårt att få igenom det här, för egentligen är det en sorts dold krigföring. Det är väldigt allvarligt, killar, och ni är män, och ni ska skydda er folk. Ja, okej. Okay. Så ta er medborgaransvar. Ja. Och må gudarna vara med oss. Okay. Hej då. Hej.